till SVT och aftonen Så ska det låta, där Putte möter upp med en av våra mest populära slagerstjärnor, Shirley Clamp, och komikern med de tusen ansiktena, Robert Gustafsson. Medan Stefan tävlar tillsammans med en norsk duo, en av Norges hetaste sångerskor och musikalartister, Maria Haukås Storeng, och vinnaren av Eurovision Song Contest 2009, Alexander Rybak. Och mitt i denna nordiska kamp, som alltid, vår kära programledare, Peter Settman. Ja! Wow! Tack ska ni ha! Tack så mycket, tack så mycket. Vad bra, vad bra. Vilken rejäl start det blir på den här otroliga landskampen som vi har framför oss. Jag vet inte om ni delar min åsikt, men det här har ju legat i luften sedan 1905 då unionen upplöstes. Och kanske vi är framme vid den tidpunkt då vi liksom kan förbrödra oss igen. Bli, ja, jag vågar säga, ett folk, en nation, och att vi tar del av alla oljemiljoner. Det vore ju fantastiskt, tycker jag. Skulle jag tycka. Men, hörni, musiken har ju den tendensen att bygga broar. Och jag vill verkligen hälsa er varmt välkomna hit till Så ska det låta. Alexander, du har fiolen med dig, det gläder mig. Ja. Ja, och det, du tänker, du har den inte bara som maskott. Nej, jag ska spela. Ja, bra, toppen. Ja, vi har haft gäster här som har haft med sin egen flygel och inte gjort ett skit med den. Det var därför jag gjorde. Maria, du har varit med 5 gånger i Norges motsvarighet till Så ska det låta. Bit för bit. Bit för bit, ja. Tone för tone. Tone för tone. Och med det sagt, då vet du exakt hur det här går till, eller hur? Ja. Ja, men då så. Då är ni varmt välkomna. Och jag kan säga till några veteraner, Robert Gustafsson och Shirley Clamp, ska vi vara vänliga mot detta statsbesök? Nej. Okej. Nej. Ja, men då vet jag. Det finns inga sådana planer. Nej, det finns inga sådana planer. Sen kan det komma. Kärlek ändå på slutet. Ja, men det gör det. Ja, vi vill se var vi tar vägen, hörni. Ni är varmt välkomna, alla ni där hemma och alla ni här i Studio 1 också. Jag tycker att vi startar, och det gör vi med introt. Vi kommer att spela 3 stycken intron. Och när ni tror er veta vilken låt det är, då vill jag att ni ställer er upp och bara sjunger. Det här, all right? Är bra. Mm. Är ni beredda? Här kommer intro nummer 1. Det är bra. Det var det ju, självklart. Brown Eyed Girl med Van Morrison, ja, ursprungligen. Och där blir kvällens första poäng. Bra jobbat. Så. Bra. Okej, ni beredda? Då kommer intro nummer 2. Jag har läst, hört på radion idag. Ja. Att vi har solsken över hela vår stad. Det låter väldigt underligt. Jag har bara regn hos mig. Och jag måste ha retat gudarna. Måste gjort något fel. För ända sedan den dag du får, så har jag bara regn hos mig.
Ja. Det är roligt. Det är roligt. Jag har läst på radion. Luxor. Bra, Shirley. Välkommen. Ja, men där satt den ju. Ja, men ja, ja. Då får man poäng. Bra, grattis. Bra jobbat. Yes. Regn hos mig, Orup var det. Nu så, tar vi tredje och sista introt. Här kommer det. Lag en text. Vad är fint? I once had a girl, or should I say, she once had me. She showed me her room. Isn't it good, Norwegian wood? She asked me to stay and she told me to sit anywhere. So I looked around me and I noticed there wasn't a chair. And then I was alone, this bird had flown. So I lit a fire, isn't it good, Norwegian? Mycket bra. Jättebra jobbat, och det blir självklart poäng för er. Norwegian Wood, The Beatles. Och då ser vi när den här ronden är över att det står 1 till Putte och 2 till Stefans lag. Ja, jag börjar gilla den där. Jag gillar den där gingen. Johan Landqvist och hans orkester. Ge dem en varm applåd. Så hörni, nu tar vi och kastar oss direkt i den första spelomgången. Det är 6 ord bakom mig och det är 2 bomord. Stefans lag börjar välja. Det blir 3. Vi tittar bakom trean. Där. Oj, ja, men det är ju... Ja, känna. Ja. Bomord, och då går det över. 2. Ja, titta bakom 2 där. Vill. Jag tänkte man i den här världen så sjunger man ju. Vi sjunger på ordet vill. Sjung gärna på ordet vill. Toppen. Långt, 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 långt upp i skogen. I norrskenets land. Vid Storsjön, den böljande vida. Där Vinjes och sådana vilar ibland. Och stundom små ekor syns glida. Där borde vid stranden en flicka så fin. Och hon heter Märta Melin. Och på motsatta stranden bor gossen så ren. Och han heter Ture Tyrin. De träffas så sällan fast nästgårds de bo, till ingen utav dem kan ro. Blev längtan till kärlek för svår, för Ture, men även för Märta.
så rätt ut i vattnet, de älskade går. För nu ville de svalka sitt hjärta. Hon simmar mot Ture liksom en sardin, den längtande Märta Melin. Och han plaskar på han med armar och ben, den lågande Ture Turin. Men Storsjön är så stor den, de sjöng båda två. Men ett rop till hand om ändå. Märta! Ture! Ropa ett vers över sjön. Märta! Ture! Skogen står måltyst och grön. Märta, jag sjunker! Sjunker du? Nej, jag sjunker, sa jag. Ja, så gör du, det var synd. Ja, det var det. Åh, vad vi älskar fantastiskt. De är mina. Ja, men det förstår jag. De är mina. Ja, ja, ja. Den där kommer ni ju kunna åka runt med i köpcentrum och allt möjligt. Och bara stå en på ICA och en annan på Konsum. Och det var jättebra. Och just när naturen inte fanns men ändå rörde sig i vågorna. Det var smärtsamt. Jättefint var det. Och det var godkänt och då får ni välja en siffra till. Ja, kan inte du säga? Ett. Ja, visst. Vi tittar bakom ettan där. Jag. Boom. Och då är båda bomorden borta. Ja. Fem. Då tar jag... Tar du fem? Nej. Kan jag ta på jag? Nej, du kan inte... Nej, det blir svårt. Ja, nej, det kan du inte alls faktiskt. Det men går då inte. Tar vi fem. Ja, vi tar fem. Vi tittar bakom femman där. Att ta på den jag kan du väl göra istället då? Jag kan den då. Det går en vind över vindens sängar, det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Jag vill sjunga om Katarina till treklangsflöjter och all cymbal. Men vindens toner blir sommarns sånger, jag bara lyssnar i Björklövs sal. Det går en flicka i Aspelunden, jag har ett gulnat fotografi. Med åren blev hon en drömmens saga, en ensam vandrare sympati. Jag ville skriva en liten visa där ögonblick blir till evighet. Men ord blir stumma och tonar döda, och visans tanke blir hemlighet. Det går en vind över vindens sängar, det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Det
Det är en sån här sommar igen. Ja, bra. Jättebra. Tack Alexander, jättebra. Nu du, nu vet du inte vad du gjorde. Alexander, vad som händer nu på andra sidan tv-apparaterna. Nu, du brast. Han är för god, den lille pojken. Ja, nu vet du. Nu fick du med min mamma också. Hon är kräsen kan jag säga. Ja, det är faktiskt mamman min som sa att hvis jag får möjlighet till att synge den så ska jag göra det. Jaså? Ja. Det är, så. Det är någonting med mamma på detta. Ja. Fyra. Vi tittar bakom fyran där. Ja, men då ser vi ju med en gång vad det är för någonting. Ja, vi behöver bara sjunga. Ja. Är det inte så? Jo, det tror jag. Du visste vad det var slags. Är det färdigt? Ja, nej. Nej. Det är nu som livet är mitt. Jag har fått en stund här på jorden och min längtan har fört mig hit. Det jag saknat och det jag fått, det är den enda vägen jag var, mitt förtröstan långt bort och moden som har visat en liten bit av en himmel jag aldrig nått. Jag vill känna få mer. Och jag kände med dig Maria och så är plötsligt, där var vi klara. Jättebra. Och det blir naturligtvis poäng för det. Bra jobbat. Så är det. Ja. Då så här, nu kommer det en bonusfråga. All right. Det här var ju Gabriellas sång. Gabriellas sång. Peter Gabriel, eller Peter Gabriel skulle man kunna säga, var i början av sin karriär sångare i gruppen Genesis. Även gruppens trummis skulle bli en stor solartist med låtar som Another Day in Paradise bland annat. Vem är han? Det är Phil Collins. Ja, det är Phil Collins. Det är så solklart. Där får ni ett poäng för det. Bra. Jättebra. Jag tyckte inte det var svårt. Hörrni, då tar vi 6 nya ord. Och nu är det putterslag som börjar välja siffra. Vi tror på 6. Vi tittar bakom 6 där. Oj! Oh. Again. Here I go again. Ja, vi sjunger någonting helt. Vi har den här nu. Again. På A. Okej, lyssna på det här. I don't know where I'm going, but I sure know where I'll be. Hanging
lean on the promises and songs of yesterday. But I made up my mind. Summer. I ain't wasting no more time. Here I go again. Here I go again. Was it a mess? Okay. Though I keep searching for the answers, I never seem to find what I'm looking for. Oh, oh Lord, I know you give me strength to carry on. 'Cause I know what it means to walk alone this lonely street of dreams. Oh, here I go again on my own, going down the only road I've ever known. Like a drifter, I was born to walk alone. 'Cause I know. I ain't wasting no more time. Here I go again. Det är bra. Det känns som ett fantastiskt, det är väldigt trevligt program att leva. Man bara står och så bara kommer det väldigt. Det är, ja. Ja, det är jättebra. Så då får ni välja en siffra. Oh, det är som ett minfält här. Det är lite farligt. Vi ska ha en, två, tre, tre. Ta ettan. Vi tar ettan. Vi tittar bakom ettan. Oh, det var nära ögat. If I had a hammer. Ja, ja. Ja, just det. Det kan jag. Ja. Nu har vi en bra låt. Mm, okej, okay, då blir det så här då. I got a hammer. I hammer in the morning. Look. I hammer in the evening, all over this land. I hammer out danger, I hammer out a warning. I hammer out the love between my brothers and my sisters, whoa, whoa, all over this land. Over this land, over this land, over this land, over this land. Over this land. Ja. Det är lite högt. Ja, det var lite högt. Då är det bara att välja en siffra till. Nummer två. Två? Två. Ja, vi tittar bakom tvåan där. Nej. Ah, glorious. Vad tråkigt. Bong. Mm. Tre. Tre. Vi tittar bakom tre där. Three. Feeling. Wow. Oh, ja. Ja. Jo, da faller alt på plass. Da faller alt på plass, for da synger vi. Singing in the rain, Gene Kelly. Ni vet när han går och det bara forsar regn på honom. Ja. Bra. Har du sett den filmen, Alexander? Ja. Ja, vad bra. Ja, nej, nej, för det lät som du bara sa, jaha, ja, ja. Du var lite osäker på om vi hade DVD i Norge eller något sånt. Nej, men jag tänkte, den filmen kom ju ändå, vadå, 40-50-talet någon gång. Så den borde ju ha kommit till Norge nu. Ja, ja, just det. I alla fall, det blir poäng för det. Bra jobbat. Yes, det blir poäng för det. Yes. Hörrni, nu är det chans, nu är det en bonusfråga igen. Nu bonusfråga. Gene Kelly, Gene Simmons är en av två kvarvarande originalmedlemmar i den amerikanska rockgruppen Kiss.
Den andra heter Paul i förnamn, vilket är hans efternamn. Det är jätteenkelt där. Varsågod. Stanley. Paul Stanley. Ja. Stanley. Helt, ja, det är toppen. Bra. Så är det. Ja, det är inget konstigt. Och då kan vi konstatera att det står 1-6 till Stefans lag. Bra. Nu tycker jag vi tar nästa moment. Vi kallar det recitationen. Och det här är ju lite spännande. Vi har två stycken låtar som vi har låtit översätta lite sådär, lite svårnavigerat. Jag vill att lagen utmanar varandra och så ska de gissa vilken låt som döljer sig i översättningen. Och först ut är Putters lag. Robert, du ska få en engelsk text som är översatt till svenska. Och nu gäller det att ni kan lista ut vilken låt vi är ute efter. Varsågod. Har noterat att jag köar tills du inbillar dig att du har tid att tillringa den senare delen av ett dygn med mig. Och har vi klallar någonstans för att flytta benen i takt, vet jag att möjligheten finns att du inte drar i sällskap med mig. Tack Robert. Ja. Då får vi höra. I know we're standing in line until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I know it's taken a day to find some clever lines to say to make the meaning come true. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head, the stars are red and all the nights are blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. Somebody else. Yeah. Bravo. Så var det förstås. Det var jättebra. Something Stupid. Frank Sinatra, Nancy Sinatra, också Robbie Williams och Nicole Kidman gjorde den. Ni tog det efter första strofen. Det betyder 2 poäng. Bravo. Bravo. Nu är det ombytta roller. Nu är det ombytta roller. Nu är frågan om ni klarar om och tolka det Maria ska läsa för oss. Maria med den engelska texten på den svenska låten. Ja. Hillbilly, repulsive criminal, pathetic tapeworm, pot-filled mouse, filthy snork, you rotten root, you drunken screw cap. Ja. Slå den. Vad säger ni? Har ni något på kläm? Vi gör ett försök. Det här är ja. Det här är lite känslosamt nu, för det är en ganska vacker text som ni hörde. Din satan, satan, du din satans helvetes jävla skit, din jävla skit. Bonlurk, läbbiga skurk, ynkliga parasit, pottsork, snuskiga snork, din ruttna rot, din fulla kork av skum, spattig och krum, du är så jävla dum. Din sysla gav, din slämminge torsk, förnickade paska eller skum, förbanne mig, lägg ägg, slibbiga drägg, skistövel och bandit, slas, has, ditt vidriga as, piss och pest och senaskas, sopp, rot, hel idiot, fan vad det bär emot. Din sabla bort, ditt feta arsel, vågade aldrig mig hit, attans skitskrap. Hör du din satan? Satans helvete. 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 Helvetes jävla.
är så. Svordomsvisan, Magnus och Brasse. Det mest barnförbjudna man kunde lyssna på. Jag hade den på skivan om och om igen. Ja, jättebra. Bra reciterat också. Jättefint. Hörrni, det betyder ni tog det precis. Ni var duktiga båda två. Det blir 2 poäng. Grattis. Bra. Och då kan vi konstatera att Putters lag har 3 poäng. Stefans har 8. Så hörni, nu har vi kommit till den delen i Så ska låta som har blivit lite av ett... Jag ska inte säga att Sverige stannar när vi kommer fram till det här momentet. Men nästan så är det. Bildkedjan. Det har spritt sig runt om i vårt avlånga land att oj, oj, det är en ny rond i Så ska låta. Bildkedjan går ut, som ni vet, vid det här laget, ut på att vi har 5 stycken bilder. Och bakom dem så döljer sig en titel. Men jag vänder ju inte upp alla bilderna samtidigt. Nej, en och en kommer de. Och då gäller det för lagen att så fort ni tror att ni har någon låt som ni kan sjunga till bilden, pang, händerna på tangenterna och så börjar ni sjunga. Okej? Okay? All right. Ja, för varje bild jag godkänner får ni 1 poäng. Tar ni hela titeln får ni 3 poäng. Okej, okay. Då kommer första bilden här. It's a moon. Yes, it is. Yes. Ja. Jag tänker på den här. Blue moon. Blue moon. Blue moon. Keep shining bright. Blue moon, keep on shining bright. You're gonna bring back my baby tonight. Blue moon, keep shining bright. I said blue moon on Kentucky to keep on shining. Shine on what is gone and leave me blue. I said blue moon on Kentucky, keep on shining. Shine on what is gone and leave me blue. Well, it was on a moonlight night. Star, shine bright, whisper on high. Love, say goodbye. I said blue moon on Kentucky, keep on shining. Ja, men det var väl en snabb förklaring då. Det är den blå månen i Kentucky. Ja, det är det. Det är godkänt och det blir poäng. Bra, Robert. Klart. Mm. Är ni med? Här vänder vi upp den andra bilden. Hej gamle man, kan du visa oss den väg som du ska gå? Väg som du ska gå för att få komma dit som vi vill nå. Hej gamle man, kan du visa oss den väg som vi ska gå? Väg som vi ska gå. Det där är ju inte den vanligaste låten man hör nu för tiden. Det var ett tag sedan. Men var kommer den ifrån? För jag kände igen den. Ja, det var Svensktoppen en gång på 70-talet. Just, okay. Nej. Trimme Bumba. Trimme Bumba. Eller? Björn och Benny. Björn och Benny. Björn och Benny. Ja, just det. Som sen gjorde ABBA, ni vet. Ja. Okej, bra. Då så, det blir gott. Jag, hej gamle man. Det behövs knappt förklaras, va? Jag tycker inte det, va? Nej, bra. Här kommer poängen. Boom. Så. Och då tar vi och vänder upp den... Tredje bilden. Hold on, hold on, be strong. Ja! Ja. Det når vi ut av. Okej. Love can be hard sometimes. Yes, it can catch off guard like bad crimes. Yes, it can make you depressed and angry. Make you say, why me? Why won't anybody try me? You might be saying, ooh,
Hold on, hold on, hold on. Be strong, my child. Hold on. Vi är aldrig färdiga. Ja, men det är bra. Bra, bra, bra. Snyggt jobbat. Jag får med en liten enkel förklaring här då. On. En på-knapp. Ja. Är det en på-knapp? Ja. Ja. Ja, ja, ja. Det blir poäng för det. Ja. Jag tyckte bara att det lät kul när man sa en på-knapp. Ja, ja, en på-knapp. Ja. Är det inte en av-knapp? Nej, det är en på-knapp. Ja, det är en på-knapp. Ja, ja, ja. Nu börjar det närma sig. Det finns alltså en titel som gömmer sig bakom de här bilderna. Men vi har två bilder kvar och nu vänder vi upp den fjärde. Fyra bugg och en Coca-Cola, frilla freestyle med fräck musik. Fyra bugg och en Coca-Cola, dansa bababab musik. Låt oss leva och låt oss dansa, sjunga, ratta och våga chansa. Fyra bugg och en Coca-Cola, frilla freestyle med fräck musik. Förlåt Lotta, jag kan inte den texten. Nej, men det spelar ingen. Det är Lotta Engberg. Ja. Fyra bugg och en... Och en Lotta Engberg. Fyra bugg och en Lotta. Ja, det var den associationen. Precis, att det är hon och att hon har sjungit den här låten. Ja, det räcker alldeles utmärkt, Charlie. Tack, där kommer poäng för det. Bra jobbat. Men nu hörni, nu är det ju lite spännande. För nu är det faktiskt så att nu gömmer sig titeln. Jag kommer att vända upp den sista bilden. Och när jag gör det, då får ni bara gå på titeln. Okej, bara på titeln. Men det är tre poäng i potten nu. All right, är ni med? Och då vänder vi upp den sista bilden här. Va? Well, come along baby, whole lot of shaking going on. Well, come along baby, whole lot of shaking going on. Yeah, ain't faking, whole lot of shaking going on. Men vad bra det var. Ja, det där var väldigt bra. Nu vill jag få förklaringen då, va? Mm. Vi har den lilla månen. Ja. Hole. Bra. Den är hel. Ja. Vi har Lotta. Mm. Vi har en shake. Vi har den lilla mannen som går långsamt med sin slaskpåse. Och så har vi on-knappen. Ja, eller på-knappen. Ja. Ja. Ja, men det är alldeles för träffligt. Godkänt, och det blir 3 poäng till er. Och då ser vi. Oj, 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 oj. Det är lika mellan Sverige och Norge. Jag vet inte om ni där hemma håller med mig, men den här idén jag hade med att vi skulle bygga en ny union tillsammans, jag tycker faktiskt att det går väldigt bra. Ja, då kan vi ju från det här läget spurta. All right? För nu har vi kommit fram till spelomgång nummer 2. Det är 5 ord bakom mig. Det är 2 bomord fortfarande, vilket gör det lite svårare. Och det är Puttes lag som väljer siffra först. Ja, ta det Putte. Du brukar... Nej, ta det du känner. 3. Vi tittar bakom 3. Där. Ja. Ah. Care. Och då går det över. Ha? Du. Alexander. Varsågod, Alexander. Alexander, ta ett nummer. 4. Vi tittar bakom 4. Där. 4. Care 4. Jo, jo, men det är fast... Då tar jag, ja. Så då tar jag bara en liten sån här kapella-grej med färdig. Suddenly I'm famous and people know my name. I got 1,000 girls just waiting and therefore it's a shame that my heart has been captured by your funny little smile. Is it me? And finally I'm happy, if only for a while. People call me stupid for treating you like a queen,
But I don't even worry, 'cause you're my unforeseen. And I hope that you'll be with me, if only in my dreams. But here you are next to me, and you're glad, or so it seems. Oh, Ben kommer snart. And I don't know for sure where this is going, still I hope for more and more. 'Cause who would know that you would treat me like a boy, and I treat you like a girl in this funny little world. Jättebra! Du fick ju in ett antal får dessutom. Jaja. På svenska en hel fårskock. Ja. Nu får ni välja en siffra till. Ja, kom igen. Två. Vi tittar bakom tvåan där. Really? Fem. Ja. Vi tittar bakom femman där. Music. I'm nothing special, in fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you probably heard it before. Well, I have a talent, a wonderful thing, 'cause everyone listens when I start to sing. I'm so grateful and proud. All I want is to sing it out loud. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without it? I'm asking. Då tar vi väl egentligen och vänder upp ettan. Där. Så, nu får ni upp hela. Nej, jag har det på... Om ni har svårt att komma på så kan ni lämna över den. Kan ni den här? Ja. Okej, nu är vi där igen. Ja. Vi älskar ju Norge. Ja. Ni får den här. Varsågoda. Ja. Vi är gäster nu. Vi är gäster. Det var väldigt snällt. Det har varit så fint att vinna över Sverige en gång. Då får vi se. Secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah, hallelujah. Jättebra. Det betyder att ni får ett poäng för detta. Alldeles förträffligt, snyggt. Och nu blir det bonuschans. Det var nämligen Halleluja,
Leonard Cohen har skrivit den, Jeff Buckley framför den. Då är det så här, don't really care for music. Water Music. Det orkesterstycket skrevs av en tyskfödd kompositör som är en av de största inom barockmusiken. Vem? Varför ser du på mig? Händel? Barock? Förlåt? Nej. Vad sa du? Jag sa Händel, men det var... Det var helt rätt! Bra! Där var det på dig! Så var det förstås! Jajamensan! Hörrni, nu är det spännande. Nu skiljer alltså 2 poäng. Det är 9 till Puttes gäng och det är 11 till Stefans. Men nu, hörrni, nu är det time for spurt. Vi närmar oss slutet på denna musikaliska resa. Men vi har först titelmatchen. 5 poäng i potten. Okej, okay. Jag kommer dra en titel, en låttitel. Och den låter lite, eller den är lite omgjord. Och när ni tror jag vet vilken låt jag är ute efter, så bara pang, hamra i tangenterna. Så kommer jag identifiera vad. Okej, okay. Då vill jag ha händerna på täcket. Så är jag bra. Så, säger ni om den är engelsk eller svensk? Oh ja, jag börjar med en engelsk låt. Mm. Manlig avkomma till Runar Sörgards yrke. Preacher. What's the son of a preacher man? Okay. Billy Ray was a preacher's son, and when his daddy walked in and he come along, turned around and talking cocking. That's when Billy would take me walking. Then we go walking. Then he looked into my eyes. Lord knows to my surprise, the only boy who could ever teach me was the son of a preacher man. The only boy who could ever reach me was the son of a preacher man. Yes, he was. He was. Oh, yes, he was. Hey. Yeah, yeah. Oh, yeah, kind of fun. Yeah. Being good isn't always easy. I'll be turning on the car. Ja, men det var jättebra. Naturligtvis var det Son of a Preacher Man. Manlig avkomma till Runar Sörgards yrke. Så är det förstås. Dusty Springfield gjorde den. Ni får poäng. Bra jobbat. Mm. Nu kommer den andra titeln. Det är en svensk låt. De kryptiska medborgarna. Det går för folket. Ja. Är det lov? Ja, vad är det? Barn är ett folk och de bor i ett främmande land. Detta land är ett regn och en pöl. Över den pölen går pojkarnas båtar ibland. Och de glider så fint utan köl. Där går en flicka som samlar på stenar. Hon har 1 miljon. Kungen av träd sitter stilla bland grenar i träd kungens tron. Där går en pojke som skrattar åt snö. Där går en flicka som gjorde en ö av 15 kuddar. Där går en pojke och glass som han snuddar. Alla är barn och de tillhör det gåtfulla folket. Hey, bra, bra. Så var det förstås. Ja, det gåtfulla folket var det förstås. De kryptiska medborgarna. Olle Adolfsson, bra. Där kommer ytterligare poäng. Vilken fart det är. Vilken spurt. Är ni med nu? Nu kommer den tredje engelsk låt. Det krävs en duo. Ja. It takes two, baby. It takes two, baby. Just me and you. You know it takes two. Why can't I have a dream?
det var väl alldeles förträffligt. Oj, vad bra. Men det är bra. Jag tycker det är bra när vi börjar nu mot slutet. När liksom tempot ökar, va? Vi börjar hjälpa varandra. Ja, men verkligen. Ja, men det var helt rätt. Shirley, du gjorde helt rätt. Jag skulle hållit mig till refrängen, men så kände jag att vi har redan boundat. Ja, ja, just det. Ja, det är magiska ögonblick som detta här man lever för. Ja. Ja! Ja! Det där kommer jag aldrig glömma. Det är de här magiska ögonblicken man lever för. Ja, nu ska vi se. Ja, det är bra. Hörrni, det var helt rätt. It takes two. Men fick vi ingen poäng där då? Det krävs en duo. Ja, det kommer. Jag har aldrig nekat er något poäng någon gång. Då så, här kommer poängen. Bravo! Så är det. Hörrni, då så. Nu kommer en svensk låt. 3 dagar före måndag knappar jag in ett nummer. Ja! Jag ringer på 3. Nej, just det. Jo. Det måste ju vara. Den kan du. Sjung direkt bara. I förra veckan träffar jag i parken på en dans. Söt och näppen flicka, så söt fanns ingenstans. Vi dansar några danser, jag tog. Jag frågar, kan vi träffas? Och nickar jag och log. Jag ringer på fredag. Kom igen! Så ses vi på lördag. Jag kommer i bilen. Vi tar oss en tur. Ja, men Sven Ingvars var ju det, naturligtvis. Jag ringer på fredag. 3 dagar före måndag, knappa in ett nummer. Ja. Bra, Robert. Där! Vadå? Det var ju jag som ställde mig upp och skrek. Ja. Förlåt. Helt rätt. Bra också, Shirley. Sen fick han göra jobbet. Ja, det var... just det. Men det var du som skrek. Ja. Är det så ni umgås privat? Ja. Bra. Så nu tar vi den sista titeln. Det är en engelsk låt. Händerna på täcket. Kan ta på norsk? Jag kan den inte helt på norsk, men det är en engelsk låt. Väldigt bra, väldigt ja. Bra. Nästen tack på franske. Va? Mercy. Ja! I love you. Begging you for
så bra. Jag har aldrig pajat det här golvet. Nej, det var ju jättebra. Ja. Kolla. Det är helt fantastiskt. Ja, då så, ni får gå och sätta jättebra. Det där var blev ju alldeles förträffligt. Det är såna här stunder som man lever för, yeah, eller hur? Ja. Hörrni, det var väldigt bra jobbat. Naturligtvis var det så. Mercy, eller som man, alltså nästan, merci, nästan på franska, blir ju då merci. Bra, mercy. Maria. Duffy gjorde det. Bra, fan, det blir jättebra. Ni får poäng för det. Så. Och dessutom skulle jag vilja säga att Shirley också får poäng för det. Ja! Ja! För det där gjorde ni så fint tillsammans. Men då är det som så, när vi nu tittar på detta så ser vi tydligt att vi har ett vinnande lag. Ja, grattis, och det är våra norska vänner som har tagit hem segern. Det är 14 poäng. Bra! Ni där hemma, jag skulle vilja räcka ett varmt tack till er för att ni har varit med oss. Återigen så ska det låta är färdigt för den här gången. Vi ses igen om en vecka. Och lite ta med er härifrån är att om ni någon gång där ute går på gatan och träffar en norrman, krama om. Ta till och säg tack för i fredags. Vi ses, hej då! Ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was